Många mejlar och frågor och vill ha svar av Dr. Mikael. Och vi ger er möjlighet till detta. Vi går vidare. Tycker ja, det gör jag. Ja. vi. Hej! igen, Dr. Mikael. Hej igen. Nu, God morgon. Jag har ärftligt högt kolesterol. Vågar jag sluta med artovastatin? Jag lever sunt, är 69 år, och har hund, så jag går en mil om dagen. Äter mest fisk, frukt och grönt. Hälsningar. Gunilla. Ja, jag har ju varit med att säga att man ska vara restriktiv och det här med, med förebyggande medicin ska man vara försiktig med. Man ska verkligen ha tänkt till innan man börjar med dem för de har biverkningar. Men här har vi en ärftlig form så svaret: vågar du sluta? Nej, det vågar du inte. Fortsätt. Och det här är då för att man har ärftlighet. Ja, och då blir det annat. Då... Och det måste man naturligtvis undersöka. Att ja, man, och då, att, då följer att man, att man det där. Men, men jag säger: sluta inte på eget bevåg. Nej. Ja, Vi fortsätter. Hej, doktor Mikael. Otroligt många som får statiner eh, som får statiner stora problem med muskelverk och muskelsvaghet. Det verkar muskelvärk. Man inte är inte medveten om att hjärtat är en muskel. Enligt professor, en professor då, så tas dessa läkemedel för att förebygga ett problem som skapar istället en katastrof. Då. Har läkarna provision från läkemedelsföretagen? Eftersom det här får eftersom fortgå? Ja, i Sverige har man ju ingen ja, ingen direkt provision har man inte och det är ju bra förstås. Men det är, det är väl där i hänt för att det är en, ett, ett av världens mest sålda läkemedel de här för blodfettsänkande. Mm. Diabetes, statiner då som man statiner, det är en grupp mm. av läkemedel som sänker fetterna och här pratar man om förebyggande. Det finns en viss effekt då, när man har haft en hjärtinfarkt, att du kan förebygga nästa. Men om man har den här primära preventionen, att ja, vi har kanske lite högt, det vore ju bra, lite vore lägre är nog bra och, sånt där. och sen så börjar man med medicin. Och som jag sa, Då kanske 100 personer måste äta det här läkemedlet i fem år för att man ska undvika en hjärtinfarkt som 99 Oj, ja. personer har ätit i onödan. Ja, eller har de det? Men ja, det har de absolut, om man har biverkningar av den här karaktären. som pratas om. För Man får en hel del muskelbiverkningar. Då har vi ju att patienter istället mm. som söker på smärtmottagningar och annat. Så jag säger igen, man ska vara mycket restriktiv och ha läst på mycket. Och jag, till och med min egen pappa som dog eh, eh, i juni nu. Han var 90 år och stod på blodförtsänkaren. Han var dement, förstod ingenting och hade biverkningar. Det är ju vansinne mm. att en sån patient, så gammal, och där kan man inte visa. Ja men det har liksom hängt med. Mm. Så får det inte vara. Nej, ja, det är ju väldigt väldigt här kommer en väldigt bra fråga från Susanne. Jag undrar vad doktor Mikael tycker om läkemedelsbranschens ansvar för att utveckla grönare läkemedel. Läkemedelsresterna kissas ju ut och kan ibland ställa till allvarliga problem i våra sjöar och hav. Vem ska betala föreningen av det? Ja, exakt, ja, en jättebra alltså, fråga. Absolut, det är en jättebra fråga. Dels gödslar vi ju alltså med 20 ton till, till djuren som ska ha antibiotika för att de inte ska bli sjuka. Och så här, Sverige, vi är ganska bra på det där men det släpps alltså ut hundratusentals ton antibiotika mm. och det finns ju en stor problematik utanför Sverige är den större i, i, i processen, i industrin att skapa läkemedel så blir det restprodukter så där ska vi ha en, en hård lagstiftning, men det är som är klimatet här måste vi ta ett globalt grepp mm. eh, vi ska ju ta här i, i, i Sverige också, jag tycker absolut att vi ska ha gröna läkemedel Men, det men om finns igår. det en industri kring det då? Alltså att, eh. en påverkan att det går åt det hållet? Eh, ja, på vissa platser i Sverige, mm. Indien till exempel, inte Nej. speciellt mycket. Men och det, det påverkar ju att alltså, fiskar blir sterila och ja. sjöfåglar blir påverkade och allting så. Men de, vi, vi träffade ju tre tjejer här igår som hade ja. prisats på en, eh, 3 KTH-studenter. Ja, har... Något enzym som ja. påverkar... Det är ju strålande! Ja. Så, så, mer sånt. Som då kan rena, ja. hjälpa reningsverk. Ja. och sådär. Ja, vi, måste ta ja. våra... vi går vidare. Hej, Mikael! Vår dotter får vaccin då hennes sköldkörtel inte funkar som den ska. Hon är nu åtta och har tagit i tre år. Vi undrar ganska ofta om det finns något alternativ eller om det är som läkaren säger att hon ska ta det här i resten av sitt liv. Man får nog tro att, att hon får nog ta det här resten av sitt liv. Det är i yttersta undantagsfall. yttersta Jag har inte kommit i kontakt med någon sån patient. Jag har har läst att det kanske har funnits och Då har nog diagnosen varit fel från början. Men ja, Det är en livslång, Det är sällan att sköldkörteln kommer igång efter ett visst antal år. En del hävdar att det finns vissa dieter. och sånt där. Ah, det får man nog se. Men jag tror man ska inte på eget bevåg ta bort mm. det vill jag poängtera mm. Du, du har 40 sekunder på dig. Vad vill du skicka med tittarna? när det gäller just den här frågan Jag tycker om läkemedel? Att Titta lite på hur era föräldrars mediciner ser ut. Gamla ska man försöka begränsa så mycket som möjligt. Ha gärna inställningen som man har när man, är, när man är gravid, säger jag. I alla fall, då Just försöker that. man ju nolla läkemedel för att det inte ska påverka fostret. Det är ju grundinställningen. Vi ska ha mediciner mot cancer och, och sånt här, självklart. Men man bör ha tänkt till. Var så restriktiv ni bara kan och kolla vad era föräldrar eh, eller anhöriga verkligen äter. Behövs det här? Fråga. Kan jag sluta med den här medicinen nästa gång ni går på ett läkarbesök? Reflektera. Är jättebra, Det mm. ah, bra, bra, Intressant ämne. Välkommen tillbaka eh, nästa vecka. Nu